Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag så ska jag bara sätta mig ner, sminka mig. För att, det gör jag hela tiden varje dag. Men för er, för nu har inte jag gjort min sminkrutin. Min nuvarande sminkrutin på så länge. Mitt hår ser lite crazy ut. Men ja, jag har bara börjat med en helt annan rutin. Det är inget så revolutionerande för att det lär ju vara en smickrutin som väldigt många använder sig av. Men jag har precis börjat. Eller jag har väl haft den här i kanske någon månad. Ögonkräm från Clarin, som vanligt. Men glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det. Och glöm inte att gilla klippen. Om du gillar sminkvideor. För att som ni ser, det är inte så att jag slutar med sminkvideorna. Det är bara det att jag gör sånt som jag tycker är kul. Och så här, på hösten och vintern, ja det enda man kan göra är ju typ sitta inne och spela in sminkvideor. Men på våren och sommaren, då vill man ändå hitta på lite annat. Så det är därför det har varit väldigt mycket andra videor. Men så bara vi liksom är tillbaka till hösten sen. Så blir det ju lite mer som vanligt. Jag kör hudvården som jag fick från Maja. Från Sephora, hela den videon. Älskar. Oj, primer. Har jag inte riktigt tänkt på. Det här var länge sedan. Natasha Denonas primer. Så det här är mer typ vilken ordning jag lägger på produkter och teknik. Mer än produkter. Sen så är ju alla produkter bra. Som jag kommer använda idag såklart. Oh, so lovely. Så nu ska vi inte börja med brynen. Att jag bara lägger min svamp någonstans. Nej, men det är strålen och sol där ute. Det är därför jag också skiftar lite. För att den, gud vad jag har en vit finna här. Ah, ja. Men jag går in med Natasha Denona tänkte jag säga. Vad heter den här? Charlotte Tilbury. Och bara högerpunkterna. Och här kan ni ta vilken då liquid highlighter som du har hemma. Och sen bara dutta in. Inte svårare än så. Imorgon åker jag till Italien. Med tåg. Och det kommer vloggas. Och precis, efter att jag la ut det här med att jag bara, jag ska vlogga varje dag i Italien. Så många som skrev så här, gud vad kul. Men det låter inte så hälsosamt. Också jag som bara, jag ska vara på semester. Vi går in med Sephora Care Fonder Tint. Älskar jag den här. Så det kommer jag göra. För också jag gjorde en omröstning. Och det var fler som tyckte att jag skulle ha typ kanske två långa Italien-vloggar. Mer än flera korta. Och om ni vill det, då måste jag göra det. Så det blir nog en video från tågresan ner. I och med att jag i 26 timmar ska vara på tåg. Och det är bara kul att dokumentera. För jag har ju gjort en sån här tågresa tidigare. Men ja, då hade vi ju pojkvänner allihopa, fick jag säga. Men då hade jag kille, inte för att så här, det var värsta skillnaden. Men jag tror att alla var lite mer så irriterade. Och det var två nätter på tåget. Nu är det no boyfriends allowed. Så den här är ju bara alltså, lite täckning. Nu ska vi gå in med krämbronser. Och jag går in med Anastasia Golden Tan. Och bara tar in det här. Jobbar lager på lager. Alltså den här sminkningen går så himla snabbt också. För jag frågade er på Instagram vad för typ av ögonsminkning ni ville se. Och ni ville se en natural, enkel. Och så frågade jag också vilken ögonsynspalett ni ville att jag skulle använda. Och Brow Felicia, the one and only, har ju släppt en ögonsynspalett tillsammans med Gloss Gods. Och ni ville väldigt gärna se mig använda den paletten. Kolla vad fint det här blir. Alltså. Och det är faktiskt nästa steg. Som ni ser, mina bryn är fortfarande ogjorda.
Så jag kommer bara borsta upp dem för att bara få dem ur vägen. Och sen går jag in med MAC Paint Pot. Och jag har märkt att det här är den enda ögonskuggsbasen som funkar på mig på sommaren. När det är varmt ute och man svettas och ja, jag vet hur sommaren är. Så är det här den enda som gör att det inte blir märken från mascaran. Så MAC Paint Pot är för en soft ochre. Så jag bara placerar det med en borste, en platt borste. Och du ser, det här ser inte så himla nice ut. Då tar jag bara fingret och duttar in. Alltså gud, jag känner att när jag sitter här vid det här bordet. Alltså jag finner bara så mycket mer ro än att jag sitter där mitt på golvet typ. Med en handspegel. Och bara att det är kaos överallt. Så jag uppskattar verkligen den här serapen mer. Gud vad solen går i moln och... Gud, det ser ut som jag verkligen sitter i ett mörkt rum. Då ska jag gå in med Brow Felicias palett. Lyche. Eller vad den heter. Och jag har blivit besatt av den här paletten. Just för att jag trodde inte att jag skulle tycka om så här många skimriga en palett. Men jag älskar det. Så nu ska jag enkel sminkning. Bara några skuggor liksom. Så jag tar bara en fluffig borste och börjar med Paloma. Och... ja, bara lägger den ytterkanten. Och ni ser, den här är lite alltså varm men ändå kall. Alltså, älskar den här skuggan. Och jag bara så, ja. Som jag alltid gör. Applicerar där och sen inåt. Och sen drar jag liksom det överflödet in upp liksom på brynen. Och sen ut här. Supersimpelt. Det som har varit nu är att på senaste veckorna, eller veckorna, men ja, så har mina kompisar, eller senaste veckan typ, har mina typ närmaste kompisar varit bortresta alla samtidigt. Så jag har liksom typ inte haft någon att hänga med. Men det gör ju att man tvingas att alltså hänga med nya personer som man kanske inte brukar vara så mycket med. Och det är ju svinkul. Och det är också det som är en del av sommaren, att man kan vara spontan och bara boka in liksom såna här grejer. Med personer som man bara så här vill lära känna, men kanske inte annars har tid med när alldeles vanliga kompisar är hemma. Så det uppmanar jag alla till om ni är hemma. Bara ja, skriv till dem när du är lite, ja, men så här, skulle vilja bli närmare. Okej, okay. Första skuggan är lagd. Och jag älskar att jobba med fingrarna med den här paletten. Så vi går in med den här skuggan. Vilket är Mizo. Alltså. Som sagt, de här skuggorna är en blandning mellan varma och kalla skuggor. Och jag älskar. Alltså, så fint. Och skuggorna från Gloss Gods är verkligen 10 av 10. Jag tror att den här kommer säljas i en... i ett paketpris tillsammans med min palett om ni är intresserade av att köpa. Och sen tar vi den här Elva och bara lägger lite här inne. Också det som jag var skeptisk till med den här paletten var att det var mörka skimriga som jag inte använder. Men det man gör då, så tar vi Els och så tar vi bara en flat eyeshadow brush från Flare. Och så lägger vi den bara nära fransraden. Så det blir inte så mycket mörkare. Men det blir bara lite liten. Så att det händer lite mer. Så kan man dra upp den lite. Som ni ser här. Ser ni? Alltså det. Så smidigt. Nu kanske många mer bara, det här är inte natural längre. Jo, för mig är det ganska natural. Så jag tycker verkligen att vi ska kolla in den här paletten. Och många andra. Så jag menar, vi har ju min palett, vi har Margaretas palett hos Gloss Gods. Så det finns ju mycket att
upptäcka när det kommer till ögonskuggor. Och så kan vi bara dra ut den lite, lite. Och ska bara ta bort lite det som har hamnat under. Och nu ska vi gå in med concealer. Och där använder jag mig av Anastasias Magic Touch Concealer i färg 5. Även om det är sommar, jag snålar inte med concealern. Och sen svampen från Flair. Dutta in. Alltså jag, på den här resan, kommer jag mest försöka ta reda på vad jag är för typ av person. Tycker jag om att åka tåg? Uppskattar jag det enkla? Gud vad mycket concealer. Ja, men det här löser vi. Alltså i form av, tycker jag att det är kul att åka tåg? Eller kommer jag bara tycka det är jobbigt? Så det kan ju bli ett uppvakande. För många bara, det är så härligt att åka tåg. För man får se så himla mycket. Men jag vet inte om jag är en sån person som tycker om det. På till linjen. Men så här, jag vet ju att jag tycker om att ligga och sola. Men det kommer liksom bli 39 grader typ. Jag kommer inte orka sola. Så det blir ju jäkligt intressant också. Ja, det är därför ni ska få hänga med på hela den här resan. Jag ska hitta mig själv förhoppningsvis. Så sätter vi inte här än. Utan vi ska gå in med en krämbronzer. Den här är från Rare Beauty. Jag älskar den här i färgen Joy. Och så bara dish. Dish. Och så bara gå in lite med den sidan igen så att det dämpas. Och sen gå in med löspuder från Kaja, deras Translucent Matte. Älskar ju det. Jag älskar ju att applicera concealern så här och verkligen matta ner. Till en favoritprodukt, vilket är, och jag tror jag glömde nämna det, varför jag älskar den här så mycket. Det här är ju då Kajas Honey Soft Focus Powder. Och jag bara älskar att det blir alltså matt men inte torrt. Det blir lite gulare under ögonen typ och i ansiktet än typ kallt eller vitt liksom. Och det tycker jag om. Jag bara älskar det så här touch up med det pudret. Typ också så här när man har sprayat på en sändningsspray och bara, åh gud vad jag är glowy nu. Och sen så går man in med puder och bara. Nej men alltså basen. Älskar. Bronzer. Just det, vi har den här bronsen från NARS i färgen Sandstone. Jag vet inte om den finns kvar. Men alltså den är så fin. Den är så orange. Och egentligen bara sätta så att det här kan hålla längre. Jag tycker inte att jag behöver någon mer rouge. Vi tar Laneige Cream Mist. Det här är tonen som den här. Fast i sprayform. Och den här gillar jag att använda ovanpå smink. För att inte ska se pudrigt och torrt ut. Och sen sprayar jag på Urban Decay All Nighter. För att det ska hålla. Så. Nu är det dags för brynen. Och då har jag älskat att använda den här från Wet n Wild som jag köpte på Ullared. Så bra. Jag använder bara den ljusa skuggan med en borste. Och fyller i precis som vanligt. Och jag får inte glömma att färga mina ögon i, för annars kommer de bli så ljusa under den här semestern att... Så
Superenkelt. Och sen så tar vi Charlotte Tilbury. Den här är ganska ljus. I färgen Iconic Nude. Och sen ett lip gloss från Crushed, från Bobbi Brown, Crushed Lip, Crushed. Crushed Liquid Lip, Lyche. Men gud vad sjukt. De har heter samma sak. Lyche, eller jag kan inte ta det. Och den heter Lyche Baby. Gud vad sjukt. Lite highlighter från Ofra. Och bara lägger det här. Och så här piggar verkligen upp en look. Och sen mascaran från Idun, deras Magna Lengthening. Den borsten ser ut så här. Alltså, nu kommer ni se hur klumpiga och härliga de här kommer bli. Så börja längst ner. Så blinkar jag ju samtidigt och det gör att de böjs. Alltså, den här mascaran. För er som älskar klumpar. Men långa och att det går snabbt. Och nu ser ni hur den här kalla tonen på ögonskuggan verkligen tar fram ögonen på ett helt otroligt sätt. Att det här också kommer bli min golfsminkning idag. Och sen har jag också på senaste tid börjat lägga på lite på nederfransraden. Som sagt, efter alla andra. Så vi tar faktiskt den skimriga skuggan. Mizu. Lägger här. Det är någonting som händer. Och sen in igen med lite mascara på nederfransraden. Nu när de har torkat uppe. Och sen går jag in med bara Dashiell Brow Fixer. Sätta brynen på plats så att de håller. Och sen tycker jag lite att de här läpparna är lite för ljusa. Så jag tar NYX som var jätteovässad. NYX i färgen brown. Och så tar vi Kajas nya Freaking Good. Och ja, grejen med den här är att den är mycket mindre pigmenterad bara än brynpennorna. Så att det blir liksom inte så hårda pluppar, så det är bara att dutta på. Ibland kommer någonting, ibland inte. Ja, superenkel. Och det är nu då jag känner eventuellt att det är lite glowy. Gå återigen in med pudret och bara matta ner på vissa ställen. Typ här i pannan. Det är den sminkningen. Alltså verkligen. Så jag älskar just att sätta på concealern efter mascaran igen. Men att ändå basen är gjord. Jag vet inte. Jag bara älskar den här rutinen. Så det var den här videon, så ja, tryck tummen upp om du tyckte om den här sminkningen. Och glöm inte att följa mig på Instagram om du inte redan gör det, och glöm heller inte att följa mig här på YouTube. Så ses vi igen, jag är i Italien.